Jag ska berätta från början. Jag heter Adam. Det här är Klara. Hon lider av något så vanligt som: vi kan inte hitta en matchande ryggmärgsdonator till din ovanliga blodgrupp. Doktorn sa att de gjort allt de kunnat. Vi har gjort allt vi har kunnat. Klara tröstade mig och sa att allt kommer att ordna sig, som hon alltid brukar säga. Jag kunde inte bara sitta där och se henne försvinna från mig. Glada, spralliga, roliga Klara. Det var inte så här det skulle bli. Jag var tvungen att göra något. Det måste finnas en donator där ute. Allt jag behövde göra var att hitta honom. Nej, nej, så där kan jag faktiskt inte. Klara sista chans. Ett kriminellt kräk. Stans värsta gangster. Om Frank har en ryggmärg som matchar Klaras, så kanske han har ett uns av hennes hjärta också. Franks livvakt. Jag kände igen honom från lokaltidningen. Ja, vad vill du? Jag har ett erbjudande till Frank. Ja, kom med här då. Franks hejdukar. En samling av de värsta rånarna och mördarna i stan. Lukten av gammal fylla, blod och intorkat svett låg tjock i rummet. Frank i egen hög person. Han var längre än vad jag trodde. Och vad har du att erbjuda mig? Du kan hjälpa mig rädda ett liv. Frank hade visst inget hjärta. Men han skulle hjälpa mig, vare sig han ville eller inte. We'll be right back.
Frank skulle med till sjukan, död eller levande. Du var med en envis liten skit. Och vad hade du tänkt att göra nu? Det som krävs. Det krävs andra än såna som du för att komma åt mig. Ingen kommer åt mig. Fattar du det? Död eller levande? Död. Nytt problem. Det skulle ta för lång tid att bära honom till sjukan. Alldeles för lång tid. Vad ska jag säga? Han var ju en ryggradslös skit redan från början. En sak var säker. Hans naprapatkostnader har i alla fall gått ner med 100%. Minst. Nu kommer Clara bli så glad.